Välkommen till en ny film. Idag tänkte vi köra en ny Q&A som det heter, tror jag. Engelska är inte min starka sida. Det var ett tag sedan, brukar vara ganska uppskattat. Och det känns som att det kommer in väldigt mycket nytt folk på kanalen. Så att vi har fått en del frågor på Instagram och kommentarer och allt möjligt. Så jag tänkte att det var lika bra att köra en sån, så kanske folk får lite mer svar på olika grejer. Försöker vara så öppen som möjligt, så det är väl egentligen bara fråga typ vad som helst. Jag kan ju säga att det är ganska kallt idag. Det är typ minus 27. Jag skruvar lite grann. Vi skulle fixa ett litet mindre läckage under adapter. Och då såg jag att en expandertapp hade kilat iväg lite grann. Det är ju som en tapp som är lite avsmalnad, så den blir som en kon i varje spets. Och så finns det som en kilformad bricka, eller man ska kalla det, som är motsvarande då, så den passar som på den där spetsen. Och så går det en bult rakt igenom som man drar ihop, och då expanderar ju de där så att tappen sitter fast. Och det där ska man väl kanske vara duktig på att efterdra då. Men jag och Alexander bytte de här cylindrarna i höstas. Och tydligen så måste de höra alla lösningar, för det var på båda sidor. Så det var ganska turligt att vi lyckades se det innan vi tappade själva tappen. Så nu var det egentligen ingen större skada själv. Så det var inte mer än att vi förlorade någon timmes körning. Komatsu hade inte det där på hyllan, men de lyckades göra en jäkla smidig lösning. De kunde få tag i en begagnad. Så det var ju sjukt smidigt. Mycket tacksam, kan jag köra ikväll. Och Alexander kan börja tidigt imorgon istället för att vara på verkstaden 07 och sen i skogen 8.30, har skruvat ihop vid 10. Så att vi sparar enormt med timmar på att få igång grejerna. Men skit i det, åter till frågestunden. Jag tänkte försöka sitta och läsa här på sidan om. Och det är för övrigt, ni ser att flerspetsarmarna inte riktigt vill stänga och öppna ibland. Det kan bli så när det är kallt. Jag börjar ju hugga nu då. Så de kommer nog komma igång så småningom. Men det kommer bli lite... Nej, skit i kamera. Så där, vi är tillbaka med en ny kameravinkel. Den här 3D... Eller vad är det? 360-kameran trillade ner från rutan, så jag har fått den i knät och huvudet typ 7 gånger. Gjorde lite lätt ont. Men vi drar igång frågestunden. Det kommer bli lite hackig huggning. Jag måste sitta och läsa frågorna samtidigt. Och sen just nu håller vi på att hugga en basväg här, så att den blir lite bredare än vanligt. Det ska ut ganska många lass här och det är lite halvblöt terräng. Så då vill man inte göra svinsmala vägar, då kommer man bara köra sönder träden och så kommer de liksom luta in så här. Vi kör igång. Första frågan, blir det John Deere någon gång? Ja, inte omöjligt. Vad ni än tror så är jag faktiskt ganska öppen för märken. Jag vill ju köra det som jag tycker är bäst. Och just nu för stunden så tycker jag att Komatsu är bäst, det är därför jag kör med det. Ingenting annat. Skulle det komma något bättre så är jag inte sen att byta. Man har ju den här företaget för att tjäna pengar, så att då vill man ju också köra de maskinerna som man tror inkasserar bäst med pengar. Och sen är det ju inte bara liksom själva maskinen, utan det är liksom helhetspaketet med service, reservdelar, priser, allt. Något jag däremot gillar är att ha samma märke på skördare skotare, för att det är extremt skönt att ha en verkstad, en kontaktperson, många reservdelar, samma eller snarlika, oljor, ja, ni förstår.
Vad fick dig att välja bort Logmax? Ja, jag har ju, för ni som inte vet, Logmax är ett aggregat som är tvåhjulsdrivet. De här aggregaten är ju fyrhjulsdrivna då, eller ja, trehjulsdrivna kan man säga. Och så när man stänger dem så stängs de inåt. De trycker stammen mot själva kroppen. Ett Logmax stänger liksom rakt åt sidorna så man får sämre stamhållning. Då kan de vara bättre i vissa typer av skogar och så är de lite mindre och smidigare och sådär. Men för ni som inte vet så har jag faktiskt provat ett Logmax. Jag körde ett halvår med ett S82. Det var ingenting jag ville. Men förra skörden köpte jag med ett C93 och enkelutskjut, alltså kortare kranen. Dock så var det en demoskördare och det satt S82 och dubbelutskjut på den. Sen var det försenat så då under tiden jag väntade på rätt kran och aggregat fick jag köra med det som satt där. Så det var ju faktiskt ganska roligt. Då fick man ju prova. Men jag hade väl egentligen hört innan att det kommer vara lite liksom sämre fart i det men att det kommer hålla sjukt bra. Och det ska jag säga att det inte gjorde för att jag hade det 1200 timmar. Alltså det var ju nytt. Det hade gått 100 timmar någonting när jag köpte den. Och jag tror jag bytte 17 slangar. Och så är det massa så här banjokopplingar. Alltså det är liksom kopparbrickor som man drar ihop. Så det rallade upp hela tiden och sen frös det ihop som en isklump. Knivar gick inte att öppna. Om du typ stannade åt mat i traktorn så fick du hela runt vid avgasröret för att liksom frysa. Eller tina upp det då, för det hade frus ihop. Mäthjul frös ihop, såglåda. Det här aggregatet till exempel, vi har inte tagit bort snö en enda gång i vinter nere vid såglådan. Det är ju dock väldigt ovanligt, det är också för att det är lite snö. Men det här är liksom helt annat tycker jag, det är anpassat för vintern. Och så kör vi även en del slutavverkningar och grövre sån här bomskog kan man säga, kvistig skog liksom. Och då passar ett sånt här aggregat bättre, det känns lite mer allround. Men visst, dessa aggregaten är jättefina i klena gallringsskogar och smidiga liksom. Och de är ju liksom garanterat mer lättskruvade liksom. Allt är ju mer tillgängligt och ja. Och sen har det ju kommit en ny version som jag förstår det nu. En uppgraderad version på i alla fall S92. Som ska vara betydligt bättre och rappare. Så jag kan väl egentligen inte uttala mig så mycket om det. Utan det jag sitter och säger nu är ju lite old news liksom. Det handlar ju om det gamla aggregatet. Nu surrar jag för länge så telefon dör. Vad är det som slits mest på skotaren? Oj. Slits mest på skotaren. Ja, förutom det här uppenbara slangar till exempel, så ska jag väl säga att band är ett ganska stort slitage på skotaren. Grip, beroende på vem som kör och hur man kör, men grip är ganska slits en del. De har förhållandevis ganska tufft liv. Och sen även lastrede. Speciellt gallrare som kör nära träd och sånt. Det kan ju hända att man tyvärr kör in i träd och glider in i träd och stolpar och stötter och bankar och allt vad det heter. Kan få ta en del stryk. Så det är väl de uppenbara grejerna egentligen. Om du skulle köpa en ny skördare, vad skulle du ha för tillval som är praktiskt viktig blandad körning? Här kan jag väl egentligen rekommendera kanske att man kollar på filmen jag gjorde. Hugo kan klippa in en bild på den. Från när jag gick igenom hur den här skörden hade gått. Där pratade jag en del om olika tillbehör och sånt. Men jag gillar ju som sagt det här aggregatet, flerträdsutrustning, enkelutskjut om man då kör med slingor. Det är väl de standardgrejerna. Och så gillar jag ju hjulband. Jag gillar OF-band fram, bra komboband. Det är väl några tillbehör jag skulle rekommendera.
Tycker du att de är lika roligt? Tycker du det är lika roligt att köra maskin som när du började? Ja, det är väl lite dag till dag. Det är klart, när man började första gångerna liksom och satt och körde helger så här, så tyckte man nog det var lite roligare nu. Dock är det lite annat nu. Jag tycker som helheten är roligare med att driva företag och så. Har väl kanske tagit över lite grann mot för maskinkörning. Så att jag gillar kombon. Om du försöker tänka bort allt jobb och kan ta med dig nära och kära, vart vill du bo då? Oj. Den har jag aldrig tänkt på, tror jag. Tidigare har jag varit lite så här att jag har varit lite anti typ att åka utomlands och så här. Jag har inte trott att det har varit någonting för mig. Men då var jag och tjejen i Zakynthos för någon sommar sedan. Och då insåg jag att jag tyckte att det var jäkligt nice. Avslappnande. Lite värme och ladda batterierna. Men jag tror inte jag hade velat bo i ett sånt där varmt land hela tiden. Så då skulle jag säga Schweiz kanske. Eller Norge. Men jag tror att jag skulle bo i Schweiz. Fint land. Fin natur. Lite skatt. Lite kriminalitet. Men framförallt fin natur. Bra slalombackar. Nej, långt ifrån. Men jag ser att den där har fått en kyss. Så kanske? Ja, det blir nog bra. Kameran hade fått en liten smäll. Hoppas det inte har varit allt för länge. När köper du mer verktyg? Ja, det är väl roligt med verktyg, det måste jag erkänna. Det blir nog när maskinhallen är färdigbyggd. Då kommer det bli lite verktyg. Så det är något man ser fram emot. Och framförallt så tycker jag det är roligt att ha verktyg av ett och samma märke och så att man får bra ordning. Köper, leasar du dina maskiner eller hur gör du? Jag köper mina maskiner och grejer. Jag har faktiskt ingenting på leasing. Jag är väl inte jättebra på skillnaden, men leasing så äger man ju inte grejerna, så att bokföringsmässigt så finns det ju inte med som en inventarie, utan det blir bara en kostnad varje månad. Så att jag tror att det är en nackdel i mitt fall. Och sen ska ju såklart leasingföretaget ha lite avgifter och ränta och så. Men det ska de ju även om man lånar vanligt då. Vad föredrar du? John Deeres roterande hytt eller Komatsus fasta hytt, och varför? Ja, jag har väl egentligen kört lite för lite för att kunna ha en åsikt. Ja, en åsikt kan jag ha ändå. Men jag har väl kört för lite för att kunna säga vad jag tycker 100%. Men det jag tror att jag tycker är, måste jag välja liksom på Komatsus Comfort Ride och John Deeres snurrhytt, så hade jag ju tagit Comfort Riden. Dock hade jag verkligen velat ha en snurrhytt också. Och jag tycker att det borde gå att ordna och ha en snurrhytt ovanpå Comfort Ride-plattan. Det hade ju varit en fruktansvärt bra kombination, tror jag. Och det borde ju inte vara allt för svårt. Jag menar, Komatsu har ju redan hytterna. Till exempel de här skördarhytterna hade ju funkat jättebra. Så det tror jag hade varit en riktigt nice kombo. Då får du det bästa av två världar. För det är klart, man sparar lite på nacken och sådär, och man slipper sitta och kolla liksom så här när man skotar. Och så slipper man ju vända runt på stolen också. Man kan ju bara köra runt på hytten. Så jag tror att man blir effektivare med snurrhytten, men Comfort Riden är bättre för kroppen. Hur går alla maskiner? Alla maskiner går väldigt bra. Hjullastaren, lite strul med det där batteriproblemet. Jag har lyckats mäta mig fram till att det är generatorn, så vi ska byta den i någon film här framöver. Hoppas på att det är det. Kanske är något mer fel, vet inte.
Skördarn rullar väl på bra, nu har jag gjort det i några veckor. Skotarna funkar helt okej. Någon lite slang och grejer, men överlag har det gått bra. Det kommer ofta i periodvis liksom. 2-3 veckor så går det allt sönder och så sen 2-3 månader så rullar det på hyfsat. Kommer det någon video när du klipper träd med grävmaskinen? Ja, det kommer det. När det ska göras. Det är lite låg period nu med grot. Det går lite upp och ner den branschen. Men när det går upp igen så står vi redo med grejerna. Sen ska jag faktiskt klippa lite åt mig själv på min egen skog. Så det kommer vi kunna filma. Är du inte sugen på att prova en Ponsse? Jo, det är alltid kul att prova. Jag kan ju ärligt säga att jag tror aldrig jag kört en Ponsse. Varken skotar eller skördare. Tyvärr för våran del så får vi inte köra med skorpioner i gallring då vi kör slingor. De är ju bara 8-djuriga så de blir lite mastiga. Och de andra av Ponses gallringsmodeller är jag väl inte jätteimponerad av utan att testa dem. Men skotarna ser ju dock väldigt fin ut. Men ja, kul att prova, men jag har aldrig provat än så jag kan inte säga så mycket. När kommer nästa avverkningsgrupp? Oj, det får vi se. Jag har ju som mål att kunna ha en till grupp på enkelskift här framöver någon gång. Men det är liksom ingenting jag stressar fram. Utan det är väl egentligen någonting jag har funderat på ett tag. Men måste vänta tills det dyker upp rätt tillfälle. Både så man får ett kontrakt och körning som känns passande och bra. Och att man har hittat folk till den här gruppen då. Så först och främst måste vi hitta en skördarchaufför hit. Och det är väl någonting vi ska försöka göra nu innan sommaren kanske. Hur stora motorer sitter i maskinerna? Oj, det kan jag faktiskt ärligt säga att jag har ingen aning. Det jag vet är att det är mer kraft i skördan, större motor i skördan. Men Hugo kan säkert hitta någon info på Komatsus hemsida och klippa in kanske. Om du provat att köra olika märken, varför valde just Komatsu? Det började med att han jag körde åt hade bara Komatsu. Så jag började köra med det. Och sen har jag bara fortsatt. Jag har liksom inte hittat någon anledning till att byta än så länge. Vad är det bästa med att köra skogsmaskin? Är det ofta det går sönder saker på maskinerna? Jag skulle säga att det bästa är att det är ganska varierande jobb, tror eller ej. Man sitter ju som här och hugger varje dag. Morsan brukar kunna fråga typ om det inte är tråkigt att bara hugga träd hela dagarna. Men det är inte riktigt så man ser det, för att jag tycker dagarna går väldigt fort. Det är alltid nya utmaningar hela tiden, nya problem som ska lösas. Och så är det väldigt varierande körning, så att dagarna går fort och så surrar man mycket i telefon och så här, så att jag skulle aldrig säga liksom att det är särskilt uttråkande eller jobbigt. Och så är det ju roligt att få skapa, tycker jag. Till exempel i gallring, att du får liksom skapa ett framtida bestånd. Man ser stor skillnad på det man gör. Innan man liksom kom till jobbet och när man far därifrån, så är det är mycket som har hänt. Det tycker jag är väldigt roligt. Då blir det roligare att jobba. Tycker du det är en bra idé att starta eget direkt efter studenten? Nej, det hade jag nog faktiskt inte rekommenderat. Eller starta eget, absolut, men jag hade nog kanske inte köpt någon maskin eller anställt någon. Men sen finns det absolut de som har lyckats med det och gör det skitbra. Men jag är ganska nöjd som det varit för mig ungefär. Jag var anställd i 4, nästan 5 år innan jag startade eget. Och jämför jag mig själv nu och då, så har jag ju liksom lärt mig väldigt mycket. Jag var ju ganska liksom ny när man startade.
man hade inte koll på jättemycket kanske. Så att jag då skulle ha startat ännu tidigare tror jag inte hade gjort så att det hade blivit bättre. Utan jag fick lära mig väldigt mycket när jag var anställd och fick mycket ansvar av min förra chef. Så det gjorde att jag utvecklades lagom fort. Åker du och tittar på områdena ni ska avverka och skota på för första gången? På först för att titta terrängen? Nej, det gör vi inte. Ibland så åker vi och rekar om det är någon liksom svårt att ta sig dit eller om det går att vända med trailern hit och dit vart vi ska ha kojan. Men det är väldigt sällan vi rekar själva avverkningen. Utan det är ju planerat av en traktplanerare och så har man lärt sig ganska mycket hur man ska lägga upp det och sådär, så att det gör vi nästan aldrig. I några speciella fall om det är någon annorlunda körning eller lite annorlunda önskemål från en markägare så kan vi absolut gå och kolla på det, men det är sällan det händer. När började ni med att köra i skogen? Jag började direkt efter studenten. Så jag vet inte hur gammal man är då, men 19 kanske. Alexander började åt mig i slutet på 2021. Jag tror att han hade jobbat 1 år med att köra lite andra maskiner innan. Neo började åt mig, ja, när började han? 2024 kanske? 2024. Sen hade han kört lite skogsmaskin innan, men han är utbildad grävmaskinist. Och William börjar ju köra nu då i skogen. Han har kört olika typer av lastbilar innan. Senast körde han timmerbil då. Varannan video hos skoterföraren, varannan hos skördaren. Ja, det är en bra idé. Vi försöker filma mycket hos skotaren också. Det blir dock lite mer enklare och naturligt att filma skördaren då det är den maskinen jag kör. Men Neo brukar tycka det är ganska kul ibland att bli filmad. Så att vi ska försöka få till det. Det kanske även går att filma William framöver någon gång. Men han har ju precis börjat köra, så då vill han nog köra lite lugn och ro först. Vad är ditt nästa mål inom företaget? Ja, men det är väl kanske, som vi pratade om tidigare där, kanske få till en till grupp. Och i samband med det så skulle jag även vilja ha en maskintrailer. Det är väl någonting vi har sökt efter länge. Och det gör det ju inte sämre då att William har börjat, för han har ju också CE, så nu är det inte bara jag på firman. Så det gör det ju lite mer enkelt att kunna få till det på ett bra sätt, så det är värt det. Om du inte hade börjat med skog, vad tror du att du skulle ha jobbat med istället? Oj. Vad hade det varit? Jag vill ju ändå tro att det är någonting med maskiner. Kanske att jag hade tyckt det var roligt att vara någon typ av mekaniker. Eller jobba med att utveckla maskiner kanske. På något sätt. Jag vet dock inte om jag hade kommit in på det om jag nu inte hade börjat köra maskin på samma sätt. Kanske även att jag hade tyckt det var roligt att vara typ någon typ verkare eller platschef på någon typ skogsmaskinsverkstad eller någon annan verkstad. Det tror jag hade tyckt var kul. Eller kört maskintrailer. Det hade jag nog också trivts väldigt bra med. Hur känns det att bli pappa? Det känns väldigt spännande. Det känns riktigt roligt faktiskt. Det känns ganska skönt också att jag har hunnit haft företaget ett tag, kommit igång lite. Så tanken är väl i samband med det att man kanske ska kunna ha chans att jobba lite mindre. Om man nu känner att man vill vara hemma lite mer. Det har ju varit ganska lätt för mig att jobba mycket när
Min sambo Alexandra har jobbat ganska mycket hon också, skift. Och vi har liksom inte haft något hus tidigare och ingen barn, ingen hund, ingenting. Så då har det varit ganska lätt att jobba. Men det känns riktigt kul att vi ska ta nästa steg i livet på det sättet också. Så det är någonting jag ser väldigt mycket fram emot. Så då får vi se, det kanske går att bygga in en barnstol här bak. Så får vi börja lära upp tidigt. Har du några tips till en 14-åring som vill starta eget företag inom skog? Ja, det har jag väl, och det är väl att så länge man är intresserad så brukar det lösa sig ganska bra. Och sen ska jag ge ett sånt där kanske tråkigt svar, men det är ju jäkligt bra att kunna liksom matte, kunna räkna, ekonomi, allt sånt om man nu vill ha eget. Det handlar verkligen inte bara om att köra. Jag hade det ganska lätt i skolan, så för mig, ja, det har ju underlättat enormt. Jag kanske inte var liksom den mest intresserade och sådär, men jag hade ganska lätt för mig, så att jag hade ändå bra betyg. Jag gick ju för övrigt naturvetenskap, så jag har inte ens gått någon utbildning inom skog då. Men det tror jag hjälpt mig väldigt mycket inom företagandet, att jag är lite intresserad av siffror och tycker ändå det är kul att räkna. Så satsa på skolan, visa intresse, försök köra så mycket maskin som möjligt, och så tycker jag inte att man ska ha för bråttom. Så det här, jag sa tidigare att man ska ha eget direkt efter studenten, så absolut kan man ha eget, men då kan man ju till exempel F-skatt och sånt för att bygga upp lite ekonomi. Man måste nog inte stressköpa en maskin det första man gör. Jag tror inte riktigt på den idén. Absolut kan det funka, men det är nog bättre långsiktigt och ta det lite mer i lagom takt. Vad gör du på fritiden utanför jobbet? Det jag gör mest nu när vi har köpt hus har det blivit att vara hemma, renovera lite, försöka komma i ordning där. Skotta lite snö, klippa gräs, allt sånt hemma. Jag tycker det är ganska roligt. Försöker vara med Alexandra en del. Båda jobbar ju då som sagt skift, så det kan ju bli lite svårt ibland. Och så tycker jag att det är skitkul med hockey, så jag ser typ ishockey varje dag. Alla Modos hemmamatcher försöker jag se på plats. Även några bortamatcher på plats. Och så kollar jag väldigt mycket hockey överlag, både andra lag i SHL och Allsvenskan. Köra lite skoter, kul. Ja, men lite sådana grejer. Det blir ju lite fritid liksom. Ja, det går ju ihop lite grann med jobbet också. Det här med YouTube. Typ hjullastaren, liksom styla den och så. Det är ju lite fritid också på ett sätt. Vilket är bästa gallringsskotaren från Komatsu? Ja, vi kör ju med 855. Det är en bra skotare för oss. Här i Norrland är det lite glesare skog. Det funkar med lite större maskin. Ska du köra i södra Sverige så får man kanske kliva ner något snäpp. En 835 kanske. Och då kör man då inte så mycket slutavverkning. Så det beror väl på lite grann. Men jag skulle säga i norr 855 och i söder kanske en 35 då. Hur många är det som jobbar hos dig? Vi är 4 stycken som kör 100%. En dag med William på ett hygge. Ja, det kanske vi får ordna framöver. Det är mycket frågor om William. Ni verkar gilla hans intåg i firman. Så det är roligt. När kommer en ny film på gamla skotar? Det här är nog den vanligaste frågan jag får liksom typ på Instagram och allt möjligt. Och det är egentligen att jag har inte haft tid att hålla på med den. Och sen ska vi ju bygga till och fixa i maskinhallen nu. Och då kan inte den stå där inne och vara i vägen. För när jag väl börjar med den så kommer jag som skruva isär en del, så att då går den inte att flytta på ett tag. Så planen när jag börjar med den här till våren, sommaren någon gång. Jag ska inte lova någonting, för då
Det är inte säkert jag kan hålla det, men så fort det liksom är klart i maskinhallen så kan den stå där och ta upp lite plats. Varför blev det just Komatsu maskiner? Det har vi pratat om. När kommer en film? Det har vi pratat om. Hur lyfter en 901 med ett S92 i grov gallring? Eller skulle det behöva vara 931? Orkar den? Ja, men det orkar. Det är inga problem alls. Komatsu är väldigt stark i kran. Så att den inte orkar lyfta på full arm, det är liksom inget problem. Det vet jag att det är på John Deere om man kör dem original utan att ställa på dem och sådär. Men som ni ser, nu är vi på full arm. Då har jag då en kort kran. Det här är ett ganska stort träd. Det är liksom inga problem att lyfta. Sen om du har 11 meter så blir det lite längre. Men då väger ett S92 mindre än ett C93 skulle jag tro. Så det är inget problem, inget man behöver vara rädd för. Hej, undrar hur det är att backa och se bakåt när man ska backa ut från en gallringsväg. Vänder man stolen? Ja, precis. Ofta försöker man att backa in när man har lite last. Och så sen när man har fullt last, då lastar man liksom utåt. Då vänder man på stolen och så kör man utåt. Det är väldigt svårt, som du säger, att backa med fullt last. Då ser man typ nada. Man kan ju kolla lite i trätoppar och så. Men det är nog ingenting man ska liksom göra för jämnan. Kanske i slutavverkning. Har ni någon köldgräns? Hur länge varm kör ni om det är minus 20? Vi har faktiskt ingen direkt köldgräns. Jag gillar inte riktigt köldgränser så. Det beror ju helt på liksom. Är det måndag morgon och det har varit svinkallt hela helgen, ingen har kört. Och så är det minus 30 på måndag. Eller 35 kanske. Och så ser det ut att ska bli bättre på tisdag. Då kan man ju kanske stå på måndag. I alla fall halva dagen. Om det ska liksom bli bättre. Men de grejerna har gått. De går ju typ dygnet runt liksom. De står i 4-5 timmar på natten. Så är det ju bara liksom att köra. Jag har inte märkt att det har varit något problem. De här i södra Sverige som säger att de har så få kalldagar per år som de står när det är minus 15. Det är ju liksom, det känns jättekonstigt för mig. Sen går det ju säkert liksom någon slang sådär lite oftare, men jag tror att den hade ju ändå gått förr eller senare. Om den går 300 timmar tidigare spelar inte så stor roll. Så att vi har liksom ingen sådär exakt köldgräns, utan man får ta lite som det kommer. Vi har dock aldrig stått en enda dag tror jag. Nu på 4,5-5 år. När jag jobbade uppe i Arvidsjaur kunde det ofta vara typ 30-35. Där stod vi knappt någonting heller. Jag vet att vi körde en gång i 35, då började det vara lite kallt kanske. Men det gick fint det, ja. Så länge man sitter i maskinen är det ofta lugnt. Jag kanske ska ta och snabba på lite. Är det lätt att byta från grävmaskinist till att börja köra skogsmaskin? Ja, det skulle jag väl säga. Allting handlar ju liksom om att få det här första jobbet. Någon som liksom tror på en och vill satsa på att lära upp en. För det är ju en liten övergångsperiod, men är man intresserad och verkligen vill så tror jag inte alls att det är något problem. Hur blir man så effektiv som det bara går när man skotar i gallring? Jättesvårt, men om man liksom hela tiden tänker på att man ska bli bättre, man funderar varför vissa objekt går bra, varför vissa gick mindre bra. Man liksom diskuterar med skiftkollegan, kompisar och tänker, då tror jag att man väldigt snabbt blir effektiv. För det finns liksom inget sätt i skotning att man alltid ska köra så eller alltid lasta det sortimentet, utan det är alltid liksom massa undantag och konstiga regler och liksom terrängen är luta så och hit och dit, så att det är väldigt svårt att säga liksom en grej som alltid gäller. Anonym, tack. Blir man aldrig uttråkad när man sitter och kör eller är det varierande körning? Ja, men det där har vi svarat på. Det är väldigt sällan jag är uttråkad. Absolut kan man liksom tycka att det är lite tråkigt någon dag och sådär, men då brukar man kunna lyssna på någon podd eller ringa någon, så går det ganska fort och köra på.
Men det är nog som vilket jobb som helst. Det är ju inte alltid att man vaknar på morgonen och skriker av glädje. Anonym. Är bästa vägen in att gå skogsbruk eller att gå fordonstransport och ta lastbilskort? Har man någon som man vet att man får jobb hos och har varit och kört liksom på helger och lov och sådär, då tycker jag absolut inte att det är en dålig idé att gå transport. Då får man liksom lastbilskortet. Kanske speciellt om det där företaget även har en trailer. Men har man liksom inget säkert första jobb eller en kontakt, då tror jag det är bättre att gå skogsbruk. Vad har dina anställda jobbat med tidigare? Det har vi lite grann gått igenom, men ni har kört grävmaskin, Alexander har kört lite olika maskiner, grävmaskin, hjullastare, och William har kört lastbil. Både flisbil och timmerbil och plogbil och det mesta tror jag. Har du mycket lån? Nej, det skulle jag faktiskt inte säga. Nu antar jag att vi snackar om företaget. Jag tror vi har väldigt lite lån mot för många andra. Jag gillar inte lån varken privat eller företagsmässigt. Dock är man ju tvingad till det. Det finns ju bättre och sämre lån. Jag hade till exempel aldrig kunnat starta den här firman om man inte tog ett lån, men jag tycker man ska hela tiden liksom väga om man behöver ett lån eller inte. Som jag sagt tidigare hade jag till exempel aldrig lånat till en fin bil, för då tycker jag inte man ska ha en fin bil. Men vi har väl egentligen bara lån på skördaren och skotaren kan man säga. Och vi ligger ganska bra till på dem också. När får jag en caps? Just det. Du ska få en caps. Jag ska fixa det. Är det svårt att starta eget inom skogsbruk? Ja, det är det väl kanske ändå, ska jag säga. Det är ganska mycket att tänka på. Men det finns ju mycket jobb, så att hittar man en bra väg in och får ett bra kontrakt så är det ganska lätt på ett sätt. För du behöver liksom inte göra så mycket reklam för din tjänst och du vet att du har jobb för det mesta. Så att jag skulle säga, jämfört mot många andra branscher så är det ganska enkelt. Tycker jag i alla fall. Vart går köldgränsen för att starta maskinerna? Det har vi så bra. När ska grävmaskinen spåra iväg lika mycket som hjullastaren? Då antar jag att du menar i styling. Och ja, det kan man undra. Det har ju varit nära några gånger. Nu är jag dock inne på att byta grävmaskin. Så jag tror inte att vi ska spåra iväg så mycket på den vi har. Vi ska försöka hitta en lite mer skogsanpassad. Hur mycket har ni lagt på maskinerna? Oj. Ja. Jag skulle väl tro att vi har lagt kanske 200-300 000 extra på skogsmaskinerna och 200 extra kanske på hjullastaren. Om man ska snacka i liksom onödig styling. Dock tycker inte jag att det är onödigt, men jag förstår vad jag menar. Vilket annat skogsmaskinsmärke skulle du vilja istället för Komatsu? Ja, men det är väl kanske, i och med att Ponsse inte har någon bra gallringsskördare, så skulle jag väl ändå säga att det är John Deere. De har ju börjat komma med stabbcylindrar nu på de större maskinerna, så att börjar det dyka upp på de mindre så skulle det ju kunna säkert vara en bra grej. Då är det ju bara kran där som är i vägen på skördan. Men det är väl en vanlig sak kanske. Hur många anställda har du? Om vi svarar. Jag funderar på att börja inom branschen när jag går ut skolan. Vad ska man tänka på? Ja, men det är väl bara, vad ska man tänka på? Visa intresse, försöka lära sig, lyssna på sina kollegor. Hela tiden försöka bli bättre. Komma i tid. Ja, men egentligen sådana här allmänna saker. Försöka liksom förstå också att maskinerna är dyra och visa intresse för att skruva också, hålla ordning, inte bara för att köra, för det är så mycket mer än det. Hur tufft tror du att det är att lära sig köra Komatsu-skördare från en Gide-skördare? Jag skulle tro att det är ganska enkelt ändå.
får jag bara chansa tror jag att det är svårare att gå från en Komatsu till en John Deere. Just det här med kranen. Är man van i John Deere så tror jag att det är enklare liksom att gå från dålig sikt till bra sikt. Ja. Hur går det? Jag håller på att frysa ihjäl. Ja, jag håller på att prata in det sista. Ja, okej. Tuta sen när du är klar. Ja, hej. Nej. Kameramannen ringde här och sa att det var kallt. Ja, men liksom är man van att köra med dålig sikt och att man liksom ska spreta ut händerna och sådär på knappsatserna, så tror jag att det är enklare att gå till en Komatsu. Om jag bara får gissa. Ta det igen, prova en Scorpion nu. Ja, men prova hade jag gärna gjort, det hade varit kul. Det är kanske något ni hade velat se också, att jag provar lite olika märken. Det skulle ju kunna bli någon typ av serie kanske. Men för den uppdragsgivaren jag kör just nu, då får jag faktiskt inte köra en Scorpion. Det är väl inte jätteaktuellt kanske. Hur lång tid tog det, eller har ni kvar tills maskinerna är betalda? Vi har lagt upp betalningen på 5 år tror jag på nya maskiner. Så de är väl betalda efter 5 år. Dock har vi lagt in ganska mycket i kontantinsats. Men betalningen är fortfarande på 5 år. Det är bara att vi betalar mindre i månaden än om man hade lånat 100% då. Hur tänker du kring samarbeten på YouTube? Ja, det där har väl ändrats lite kanske. I början så var det väl, alltså det var ju som, jag tänkte inte hålla på med liksom YouTube eller något sånt. Så då gjorde vi väl inte något samarbeten knappt. Tackade nej till de få vi fick. Sen har vi väl börjat göra lite samarbeten. Det är väl fortfarande liksom inte att den här kanalen liksom, jag gör det inte för pengar. För det är liksom inte på YouTube jag tjänar pengarna. Dock har det ju börjat bli liksom mer videos nu, det här med vloggarna, och ett helt annat intresse på kanalen. Och det tar ju sjukt mycket tid. Det tar ju även liksom tid från min körning. Och kameramannen här är ju inte helt gratis i drift om man säger så. Så att ja, det har ju som blivit lite seriösare, så att vi har väl kört en del samarbete nu på slutet. Vi tackar fortfarande nej till väldigt mycket. Försöker hålla det nere, men absolut liksom om det känns rätt. Och sen om det är liksom att vi gör liksom en reklam eller samarbete för en produkt som man liksom använder i liksom företagsvardagen. Vi säger till exempel svärd eller kedjor eller band eller alltså vad som helst som jag liksom använder dagligen, så vill jag ju vara väldigt noga med att testa innan så att jag verkligen står för det jag säger. Är det liksom ett samarbete för någon liksom sida eller auktionssajt eller det kan ju vara vad som helst liksom, någon tjänst, så är det ju lite lättare. Då måste man ju inte prova tjänsten på samma sätt, utan då tycker bara det företaget att det här är en bra kanal som når ut till många tittare, och det är ju roligt. Men vi tackar nej till väldigt mycket samarbeten, det gör vi. Det får liksom inte bara bli massa samarbeten, men samtidigt så är det ju tack vare dem som vi kan fortsätta utveckla den här kanalen. Om jag liksom inte skulle haft det, så hade man kanske inte haft lika mycket tid eller ro att lägga på YouTube. För då hade man ju velat köra mer maskin då. För det är där de stora pengarna är för mig. Så det är väldigt, väldigt tacksamt ändå. Såg att du har fått en ny anställd, söker ni fortfarande folk? Ja, precis, William är anställd. Nyanställd i Skotaren tillsammans med Neo. Och ja, vi söker fortfarande folk till den här skördaren. Det blir ju då istället för mig. Vi ska väl köra lite mer nu på, lägga ut att vi fortfarande söker. Men målet är att hitta någon, ja, innan semestern eller efter semestern, eller egentligen när som helst, så fort vi hittar rätt person. Hur mycket tjänar du? Oj, om du tänker hur mycket lön jag tar, så är det offentligt. Det kan ju vem som helst söka upp. Jag brukar tänka där som många andra företagare. Jag tar till brytpunkten för statlig inkomstskatt. Och sen
hur mycket företaget tjänar är ju lite olika från år till år, månad till månad. Men det är ju bara att ni söker upp på typ alla bolag eller vad som helst och kollar. Så ser ni där. Dock ska man ju veta vad man ska kolla efter där liksom för att det ska bli rätt. Det är många, tror jag, som inte riktigt vet vad de ska kolla efter och vad som är vinst och inte. Men allt sånt där finns ju för aktiebolag i Sverige, så det är bara att kolla upp och jämföra. Ja, nu börjar jag nästan bli hes här. Det har varit väldigt många frågor. Jag har inte riktigt tagit med alla, men de flesta som är kvar ser ut att vara typ liknande som vi har svarat på. Så jag tror att vi nöjer oss där. Steel giants answering nature's call, tearing through the woods with might, underneath the moon's soft light. Forest machines hum their song, chainsaws buzzing all night long, engines roar like beasts in flight, cutting paths through endless night.